Hej på er! Idag har jag gjort en till inspiration för balen, tärnan, bruden, festen, whatever. I alla fall, det här är en mer glamorös look med glamorösa lockar, snedbena och slickad sida. Sminket är ganska så enkelt med en glamorös, även där, sminkning med eyeliner, ifylld globlinje och lätta bärfärgade läppar. Så om ni vill se hur man gör den här looken så ska jag visa er nu. Så vi börjar med rouget. Jag kommer använda rouge från H&M som heter Dazzling Peach. Som är ett korall laxrosa rouge. Och det lägger vi uppe på kindbenet för att framhäva det. Jag kommer även applicera en highlighter uppe på rouget och jag använder Body Shops Shimmer Waves i färg 04 korall och då använder jag bara de två färgerna längst ner. Och den lägger jag på högsta punkten på kindbenet där vi applicerar rouge. Och det här då ger då lyster till ansiktet. På ögonen börjar vi med en primer och den här kommer från Lumene och heter Beauty Base Eyeshadow Primer. Nu kommer jag börja med att applicera en ljus ögonskugga på locket och jag har valt den skuggan från Smash It Cosmetics palett, eyeshadow palett mix 2. Och det är en glansig skugga med lite gult i. Och det finns även en palett, eller en färg i paletten som har lite rosa ton i sig. Men eftersom att jag har mer gul hudton så kommer jag använda den med gult i. Och den här lägger vi då på hela locket upp till globlinjen som går, den skuggan som går där. Gärna in lite i ögonvrån så ljusar vi upp ögonvrån lite. Nu kommer jag applicera en matt brun skugga i globlinjen. Och det här kommer från Emite Makeup och heter Clock. En ljusbrun färg och jag kommer använda en fluffig pensel. Den här kommer från MAC och är nummer 227 tror jag. Och den här skuggan ska du då dra i globlinjen för att framhäva den. Applicera väldigt, väldigt lätt med borsten och dra den längs med globlinjen. Mest i ytterkant och sen drar du lätt försiktigt inåt bara. Så börja med att gnugga i ytterkanten så det hamnar mest färg där och sen dra bara några enstaka gånger in mot mitten. För här inne vill vi inte ha så skarp kant av globlinjen. Vi kommer även applicera lite av den här ljusbruna Emite Makeup skuggan på undersidan av ögat. Och då använder jag en liten pensel för att komma åt. Och då bara skugga i ytterkanten så att över och under skuggningen byggs ihop. Jag kommer måla en eyeliner och då kommer jag använda Makeup Stores Cake Eyeliner i svart som jag blandar ut med lite mixing liquid så att den håller bättre. Mixing liquid är en vätska som kommer från Makeup Store som gör att det blir vattenfast. Den kan man även använda om man vill fästa glitter och så vidare. Låt eyelinern torka väl och måla vattenlinjen med en ljus kajal. Den här kommer från Isadora och heter 56 Blond. Och måla den hela vägen och ända in i ögonvrån. När eyelinern har torkat böjer vi ögonfransen med ögonfransböjare.
Och sen målar vi dem med svart mascara. Jag använder Estée Lauder's Sumptuous i svart. Och på läpparna kommer jag använda ett jättefint bärfärgat läppstift i en penna från Max Factor The Color Elixir. Just den här färgen heter Foxy Amber 25. Och de här håller jättebra och är lätta att måla med. De är jättebehagliga på läpparna också. Lätt att måla med. Så vi kommer börja med att välja vilken sida vi vill ha håret på. Och jag väljer alltid att ha sidan åt det hållet där min... Om jag har snedbena och har luggen, eller snedbenen här, då väljer jag att ha håret på den här sidan. Vilket man vill ha håret åt det hållet man har mest hår. Och eftersom att jag har min bena här så blir det mer hår åt det här hållet. Om ni förstår vad jag menar. Så jag börjar med att lägga allt hår åt det hållet. Och nu gäller det liksom att få... det här slätt och tight. Lägg det bakom örat. Så nu har vi då borstat över allt hår på den här sidan. Och allt hår ligger slätt och fint. Så då har vi liksom dragit det snett bakåt mot andra sidan. Så, vi börjar med att ta håret som ligger längst ner. Och eventuellt bara korsa det lite lätt över det andra håret. Så där. För då håller du det här håret på plats som ligger under. Det blir lättare att nåla fast det. Ta en nål och stoppa in den i håret. Du ska helst inte lägga nålarna... Du ska helst inte... stoppa in nålarna rakt över så att de syns, utan du ska in med dem i håret. Och för att få dem att hålla sen, när du har stoppat in dem i håret, så stoppar du in en extra nål där den inte syns och korsar nålen in i håret som ett kryss över. De är en bra start ner till. Då kan vi gå över på håret ovanför. Samma här. Stoppa in nålen i håret. Och nu kan du vara med och spraya här så du får med alla strån. Och gå in och korsa hårnålarna in i håret så att de sitter. Nu till framsidan av håret. Och det är nu vi vill skapa volym på den här sidan. Vi vill ha den här sidan ganska stor och lockig. Om du inte har lockat håret innan så kan du göra det nu. Borsta sen igenom håret. Och eftersom att jag har lite lockar kvar från igår... så kommer jag bara visa lite snabbt hur jag lockar håret med plattång. Och här vill vi börja ganska så högt upp i håret. Så vi vill ju ha volym ganska så högt upp. Och vi lockar håret bort från ansiktet.
Luggen vill vi också locka bort från ansiktet. Så den gör vi en liten sväng på längst ut. Och sen är det bara att eventuellt locka allt hår. Om du har gjort det innan så är det lite enklare. Och sen så, sen kan du gå in och topera om du så önskar. Och borsta ut det övre håret så att toperingen inte syns. Man kan också gå in i underhåret i längderna för att få det lite större. Och eventuellt borsta ut lockarna. Och så sprayar vi det som vi vill ha det. Och spraya aldrig för mycket. Det blir väldigt tunt och väldigt hårt. Och man vill ju ändå ha lite liv i håret. Så att det kan röra sig och inte sitta ihop som en hel korv och helt stelt. Sådär. Det var dagens bal, tärne, brud, frisyr.